nu är det dags att dra till Val Thorens. Val Thorens. Hur fan mår du, Stas? Ja, jag mår bra. Fan, det är så för sig vår stad. Det är varmt. Är det kallt? Ska jag ha på dig jackan eller? Ja, det är fint. Fan, knasigt alltså. 42 grader i bussen, det är lite kallt. Ja, alltså, det är hopplöst alltså. Gör en liten snabb intervju. En lägesrapport, Adam. Lägesrapport. Golvet är skönt. En lägesrapport. Det är varmt alltså. Är det varmt? Ja, jag hörde vissa sa att det var som en tropisk djungel alltså. Ja, det kan. Nej fan nu, alltså nu är frustrationen real alltså. Alla är så jävla arga, vi får ingen info från chauffören. Vi har ingen mat, Adam, hur fan nu. Jag krymper med varje sekund. Han känner hungern, liksom gainsen, de här gainsen liksom. De här kommer inte av sig själv. Benne, hur fan känner du alltså, hur mår du? Jag börjar bli lite trött, ja. Ja men yo, nu är vi framme i Valleté. Det verkar som att vi inte har fått några liftkort för idag. Så första dagen blir att fan chilla typ alltså. Nej då, nu har vi precis fått våran plats. Och vi har fått lite nice merch alltså. Så vi är såhär sellout nu. Riktigt jävla bra. Sponsorer. Ja, sponsorer Rolling Stones. Lägg upp på Instagram. Det är så, följ med Jonas 20 så får du de här hemskickade gratis leverans. Ja, 20% off också. Nej, det är grymt alltså. Men så nu letar jag efter något café att sätta oss, för vi ska bara driva tiden nu, första dagen. Tjena, Staffan. Hur känns det äntligen vara framme i Valleté? Det känns så jävla skönt alltså. Ha utsikten framför oss. Alltså, så kolla bara på det här. Alltså, mästerverket av snö och berg. Men idag har vi som sagt inget liftkort, så att vi sitter mest och chillar. Ja, jag har precis druckit min första tekopp här. Det var inte mycket att skryta om. Det var dyrt och liten. 50 pix för en jävla te alltså. Ja, 50 spänn. Det är maxat alltså. Adam, har du något att säga till vloggen än? Ja, det är för jävla nice pengar på papper. Ja. Och den där, jag gillar att ta med den alltså. Alltså, säg hej till vloggen alltså. Det är live just nu. Åh, vad trevligt. Hej, kul. Säg något roligt nu. Alltså jag är så sjukt spänd på detta så du anar inte. Vad har du fått för första intryck då av Valleté? Alltså det var större än vad jag trodde. Ja, det är det hon brukar säga. Ja, precis. Så att jag kan ju... Jag vill bara ge mig ut i backarna nu och se hur det är. Den där pisten då? Kör vi! Har du något att säga till vloggen, Erik? Det är bra, contribution alltså. Nu har jag gått ut och letat efter en jävla GoPro här. För att jag tappade bort ena delen av den här sticken, så jag har bara en liten stick kvar. Och varje person i de här jävla affärerna, de är så jävla otrevliga alltså. Vi går in och frågar och de bara, do you have a screw? De bara, no. Och jag bara, aha, okej. Okay. Så går till nästa affär, do you have a screw? De bara, de svarar inte ens. De viftar på huvudet alltså, jag är så jävla, ja. Ingen content. Nej, alltså. Nej, vi har bättre content. Ja, men bringa lite då här, ta. Här. Vad tror du om vår lägenhet vi kommer bo i sen då? Alltså, den kommer vara spårad alltså. Eftersom alla bor nära varandra så kommer det vara alltså galna fester mellan alla lägenheter. Ja. First impression. Kör. Kom igen Jonas. Du kör det här. Oh, jävla stort där alltså. Men det är kök. Vadå oj? Oj ja, what the fuck, vad är det här för något? Det här är vardagsrummet. Det här är sjukt alltså. Oj. Alltså, det luktar ju lite.
Vad är det här för rum? Alltså, det här är master bedroom. Det här är master bedroom. Är det här jag staska delar? Vad tycker du om hotellrummet? Vad tycker du om hotellrummet? Vi ska inte säga så mycket mer om detta. Vad tycker du om hotellrummet? Nej, ingen kommentar. Jag gick nära. Nej, men det ser asbra ut alltså. Här har ni feel good dinner. Få verktyg, men jag tror vi gjorde det bra alltså. Det är trevligt ut. Ja, vad fan var det du sa? Så jävla gött var i Alperna, alltså med utsikten. Jävla fin utsikten. Alltså fan. Jag blir bara glad. Skål. Jag måste ha blivit lite. Ja, det går dåligt. Först är alltid den godaste, alltså. Mm. Kylig. Älgen i blå, fan. Älgen? Älg. Har du en älg på den där? Älg. Norrlands grupp. Jävla skandal, alltså. Det blir lite käk. Lägg bort kamerjävel för fan. Åh nej! Jonas! Jag kanske fick det på film, vad händer? Riktigt. Jag kanske fick det på film. Man vill plunta, gick upp så det blir såhär plunt. Det var pluntans fel. Fan! Fy fan, det är bara kravlar upp alltså. Hej, jag har det på film! Vad händer? Vad händer? Vilken jävla backe alltså. Snarare backe. Alla vurpar jag här för fan. Det viktigaste när man gör en köttfärssås är att köra massa timjan. Så att man tar det stora locket. Så kör man. Och när man tycker det ska se ut som en barrskog. Och när man tycker att det är mycket, då ska man ta lite till. Så lite till. Sådär. Så att det är en riktig barrskog. Där har vi det. Där har vi det! Ah. Magnifikt! Tar köttfärs. Ingen pasta, bara kött. Kom igen nu, Stanislav. Vad är det för jävla slag? Har ni slagits förut? Oh, jävla! Varför? Det var proteinpulver! Mer proteinpulver! Kör! Max Tyson! Oh! Här har vi protein powder. Vad fan säger du, Jonas? Jag vet att det är fantastiskt alltså. Nu lever man. Alltså, kolla på det här. Ingen dimma alls. Det är ju sol och inga moln någonstans på den här himlen. Alltså, det kan vara så jävla... Okej, nej, jag måste äta frukost. Så en jävla utsikt. Woo! Vill du veta en sak? Jag startade kameran precis innan. Nej. Ja men jo. Vad fan händer nu då, Jonas? Nej, det är sista åket ner, bryta några ben, sen blir det full dusch. Full dusch? Full dusch. Ja, det är fan det som jag gäller. Yeah.
Idag så är det... Hämta högtalaren! Det är Adam Benjamin som styr maten. Då är det pasta, det är viktigt vid kolhydrater. Det händer med den musiken av igår som har chill och lunch. In i mitten. Okej, vad dricker hundarna ur? Skål! Jag peppar henne! Jag vet inte, det går långt ur. 245! Nej, men så nu är det dag, vad är det, dag tre i backen. Vädret är strålande. One man down. One man down, stasslig hemma. Superbakis. Han fast städar med jävla toaletterna. Han spydde ner hela jävla huset. Och så var det sån här bit från mina pjäxor som låg i badkaret. Det var inte vackert att se när man vaknar. Fy fan, ja. Ja, men han gjorde en riktig jävla box ikväll i alla fall. Alltså, han visar hur man boxas. Det vet han om. Det kan han. Det här, nu är det dags för en liten photoshoot här. Bland de här sjuka bergen. Photoshoot, kolla. Vilken jävla snygging. Vad här? Let me take a selfie. Sådär då, nu fotot är avklarad. Hur gick det tror ni? Har vi något Tinder-bilder? Har vi några Instagram-bilder? Ja, alltså, det kommer bli så mycket Tinder. Ja, det ser inte ens ut som jag. Så bra är det! Det ser inte ens ut som jag. Jag kanske får en matchning liksom, jag vet inte. Fan vad nice. Check it out! Don't make no promises. No good rings. His palms are sweaty, his weak arms are heavy, his vomit on his sweater already. Must forget life, time, time. Push his mouth, hit the rules, hit the moment. You're holding, you never have a day. Go, go, go. You only got one shot, it's not, this is a chance to blow. It's opportunity, cause it's once in a life. For it, take them! For it, take them! For it, take them! Det är bara till standard burgers. Det är nice. Vi alla är väldigt slitna just nu, känns som. En aning, det är dag tre. Dag tre. Jag är så tre. Jävla redo. Så om 5 minuter är jag redo igen. Ja, pubrundan börjar till 5 minuter. Så att vi skyndar oss lite käk. Då är game. Så kul! Jag är förälskad, det är äkta kärlighet. Jag har en pony. Vilka jävla skjortor, boys! Nu ska jag ta med GoPro till Klauben, alltså det är risky business alltså. Men hoppas det blir sjuk footage! And on we'll go.
wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And men jo. Så nu har vi fått något så här käk här från de vi åkte med. Så lite tacos. Fan, man är lagom sliten sen igår alltså. Men det är bara att kriga vidare. Så där nu åkte upp med liften. Och så ser vi att det är så här helt dålig alltså syn. Man ser ingenting. Så visar sig att vi är uppe bland molnen. För här borta ser man ju tydligt. Är det coolt? Det är riktigt coolt. Ja, vad blev det för käk idag då, Benny? Det blev en liten detaljskorv med... gigantiskt bröd alltså. Gigantiskt bröd. Det är så sjukt för Benne. Han drog med sig hela den här burken från Örebro hit för att kunna käka korv. Så nu har vi massor med korv. 4 kilo. 4 kilo väger den. Kom igen nu Stas. Ladda slaget Stas. Alltså chilla för fan. Way out there. Kör nu för fan, slå inte med bicepsen, inte med bilen. Alltså, när det är fight, jag ska ringa dig Stas. Jag ringer dig. Det är en katastrof. Back to back, 150 bror. Vilket jävla superväder idag alltså. Det är bara en jävla dimma alltså. Kolla hur sjukt dimma det här är. Ja, men jo, idag har vi Benji och Adam på maten. What up? Carbonara. Jonas är... DJ Jonas. Har vi ingen sken? Alltså all bacon ifall man håller i botten. Ja. Stas, nu är det dags att redeema dig själv. 3 gånger. Jag kommer till 900. Ja, 900. Stas, kom igen. Inte du bicepsen. Ja, det var ju bra. Allt vad du kan, Stas! Allt vad du kan! Fire fuego! Så där är han ute, sista dagen. Här är vi alla sjukt jävla sletna. Nu är det dags att köra den sista pulka. Nästan har han i alla fall. Ja, nästan. Stas ligger hemma. Vilar som vanligt. Här Adam, ta kameran och berätta för vår publik vad vi gör för någonting. Just nu sitter vi och chillar innan pulkåkningen. Det är 10 minuter till drop-off. Vi har en 6 km backe framför oss som vi ska mörda. We'll be right back.
Okej, men då sitter vi här. Sista måltiden. Mm. Då har vi pizza. Och nu är det dags för vårt sista krök. Sista krök. Oh la la! Någonsin. Någonsin i Valtorans. Nej, jag ska fan typ jävla på en vila 2-3 dagar när jag kommer hem. Ja, oh, gud alltså. Fan, sen man, sjukt jävla slitna vi allihopa, men vi krigar in i det sista. Jag må han leva! Jag må han leva! Jag må han leva ut i 100 år! Jag visst ska han leva! Jag visst ska han leva! Jag visst ska han leva ut i 100 år! Sådär då. Då är vi klar här i Valleté. Nu har vi precis städat. Klockan, vi har utsträckt klockan 10, så det är typ en kvart innan. Och vi var ute igår, så jag är helt jävla dödsbakis. Men det är en riktigt grym resa. Så nu ska vi på bussen och åka buss i 30 timmar till. Men sen jävlar, sen är vi fan hemma och jag längtar fan hemma alltså. Nu sitter vi här och väntar på vår jävla buss. Och så kommer hon, guiden, och säger att den är försenad 2 timmar. Vi ska åka 30 timmar totalt, vi är helt förstörda. Ska du dra ihop en film efter det där, eller? Ja, och dig. Amanda, prata med kameran. Vad tycker du om resan, Amanda? Feel the wind, touch our faces. Let's take a spin to a foreign place. These open highways are calling our name. And now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great. Vi har precis kommit till Örebro. Nu är vi framme efter 30 timmars resa och en grymt jävla rolig skidresa. Jag vill bara tacka alla som varit med. Grymt roligt, grymt att vi styr upp det här, att tecknat åkte dit. Och ja, tack för allt.